Tja, det Maler här. Sätt in 200 spänn och få 800 spela med på MobileBet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. MobileBet, bring the action. Nice rolling, guys. Nice rolling. Do you need to be in good shape? Yeah. Even when I'm controlling you, I leave space for you to scramble. Nice scramble, stretch. It's always a scramble. Yeah, yeah. Then the two guys, and they come up from both sides. Like, one of our matchmakers will be right here. Guys will come up, face off with each other right here. Stand for pictures. Yeah, let's do it. So, and then, then right back off, and then that's it for the day. So, I mean, it's gonna be like matchmakers and stuff like that. Yeah, ring car girls. Yeah, it's all dressed up just like it. So we'll keep this hot in here until about 7 o'clock tomorrow morning. Then we'll turn the heat down. Yeah, T-Val's been loving it. I know that. I saw him here just smiling. Which one? Gleason, T-Val? Ah, yeah, yeah. He's been working out. He's smiling from ear to ear. He goes, ah, nice and hot. You're good. You get the good sweat. You know? Yeah, sweat. Yeah. And then what he's been doing is jumping in that. He gets the sweat going, and then he jumps in the portable sauna. Oh. T-Val. Remember here? Yeah. Like fight night, when you guys come to the arena, we'll get everybody's weight, too. And they use that for studies, just to see what weight classes, how guys are doing. Sure. Yeah. It's a health issue. The last thing we want is someone to, you know what I mean, injure themselves where it's something that's dangerous. Outside the cage. Yeah, exactly. And that's a big improvement in this sport where people are really concerned about the health of the athletes, you know. It's a big, long time coming. But we've always been kind of the first in doing everything like that, so, you know. Not like these other small promotions where they just, guys get in and then you're on your own, you know. You guys need us? Men sen är det här också. Nu har jag en, jag har ätit, jag har druckit, jag har halsband på mig, jag har på en byxa, bajenödig. Coachen ett kilo. Coachen ett kilo. Kallingen halv kilo. Tack David. Strumporna 3 kilo. Nej, men det känns jättebra. Jag är väl motiverad. 2,5. Ja. Ja. Det är inget problem. Okej, jag kan rösta versen. Ja, okej. Okay. Jag kan köra där också. Mm. Så. Jag står upp och hackar gräs. Tänk om jag ska katta min hand. Hur ska jag förklara? Jag har skadat mig. Hur då? It was an accident. Accident. What, can you explain what kind of accident, sir? Jag skär grönsaker. Jag ska sticka mat i åt här rummet. Brorsans tips. Sen. Snabbheten. Sen vi var små, han är inte de här tipsen. In the backyard. Mani! Soda cup, copa cup, low cup, make up, man, Thailand now. One cup. Oof. Steam. Beton, iron. Iron. Iron, vem ska stå mot dem här? Vem? Somliga går med trasiga skor, ja. Se vad beror det på? Somliga går med trasiga skor, ja. Se vad beror det på?
Det är när man är på diet och så, det kan vara lite, känns lite magen, vad som helst. Vi har... vilken lyx jag har. Tänk, jag har med mig en mästerkock, var jag går. Han är liksom king in the kitchen. Nu är det dags för lite grönsaker på också. Grönt är skönt, vet du. Värsta hoken, ja. Då är det här också. Jag kan ta en skvätt vatten på. Oj! Ah. Now we talk, huh? Vad är skillnaden mellan bra och perfekt? Det är detaljer. Det här är en väldigt viktig detalj. Sett för oss. Så detaljen gör skillnad. Det som gör det lilla extra, det är detaljen. Mina vänner. Chunk meal. Tja, det är Maler här. Sätt in 200 spänn och få 800 att spela med på MobileBet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. MobileBet, bring the action.